Nu har du börjat. Hur vet du det? Den röd prick där uppe. Men hur sjutton ser du det på så långt håll? Ser du att det är en röd prick där? Ja. Det är ju helt sjukt. Hej, idag tänkte vi att vi skulle prata om den här lådan. Det är en grilllåda från Gläntans Viltkött. Den här filmen, den är ju sponsrad av Gläntans Viltkött. Jag har gjort ett test av deras grejer tidigare, men det här ska vi framförallt gå igenom vad den här grilllådan, 4,5 kilo, 1140 kostar den. Ska vi packa upp? Ja, här! Okej. Okay. Viltkött. Det här är schysst, för det är svenskt viltkött. Det kommer fryst så här, för perfekt att bara ta med sig en låda ut på landet. Vad är det här för någonting? Vildsvin. Ytterlår av vildsvin. Vad gör man med det? Lite gott. Lite gott. Håller sig 2 år i frysen. Jag skulle kunna tänka mig till exempel att man kryddar upp det här en del. Lite rosmarin, timjan, lite örter. Och sen så får du gå low and slow på grillen. Det är ju skönt att du kan stå, för du gjorde illa foten idag på studsmattan. Ja. Känns det bättre nu? Ja, det gör det. Ja, vad bra. Vad är det här för något då? Hjortsår i sol. Just det, hjortsorizo. Tre korvar. Den här kan vara ganska stark. Jag tror att den här ska vi prova ikväll. Den tycker jag verkar spännande. Här då? Här har vi vildsvinsbrattwurst. Vildsvinsbrattwurst, yes. Vildsvinskött, fläskkött, nötkött, späck, vatten, koksalt, kryddor, antioxidationsmedel, lite potatismjöl, konserveringsmedel. Okej, 12 saker. Tack. Vad är det här? Vildsvin rostbiff. Rostbiff av vildsvin. Ah, trevligt. Lagom stort för typ 2-3 personer. Hjortchorizo, vildsvinsbratwurst, fransyska av vildsvin. Här är också en trevlig bit att helgrilla. 2 paket hamburgare. Vilthamburgare. 40% hjortkött, 40% vildsvinskött och 20% nötkött. Salt och peppar. That's it. De här ska bli spännande att testa, därför att vi har gjort en del hamburgare nu på sistone. Och vi alla har ju varit bra. Och här har vi liksom en som... Ja, det här ska bli kul. Det här tar vi och kör ikväll. Mm. Vi tinar upp de här och sen så tar vi hjortchorizo. Ja. Kan det vara en bra idé? Lite starka korvar. Så. Då tar vi det. Då tar vi det. Den här lådan, den ligger på 1140. Jag tycker att det är ett schysst pris ändå, för det är ganska mycket roliga grejer i den. Det är bara svenskt kött. När vi hållit på att arbeta oss igenom den här förra viltlådan, så var det var riktigt bra kvalitet på köttet. Det måste jag säga. Jag jagar ju ändå själv, men det blir mest älg och rådjur då. Det här är en kul variation. Och seriöst, när gjorde jag liksom hjortchorizo själv senast? Ja, vi ska gå och hoppa studsmatta. Här har vi inte tid att stå hela dagen, eller hur? Så länge jag inte vrickar foten igen. Nej, det vore ju försmädligt. Om ni tycker den här lådan verkar spännande, gå in på Gläntans Viltkött. Det finns en länk i beskrivningen under filmen. Så kan ni ändra koden MATGEEK10. Då får ni 10% rabatt på ert första köp. Jag kommer att jobba mig igenom den här. Ska vi se om det blir lite filmer när vi testar den här också vart efter. Ja, men det här är en schysst låda. Jag hoppas den levererar lika bra som den förra vanliga lådan. Filmen som vi spelade in tidigare när vi testade den liksom stora viltkötslådan, den finns länkad i beskrivningen här under också. Jo, men du, det här kör jag. Jaha, det här blir nog inte fel alls, hörrni. All right, nu testar vi lite surkål, lite vitlöksmajo, lite senap. Inte fel alls. Här var gott. Så tyckte det här var kul. Vi ser fler sådana tester. Tycker jag att den är på like. Har ni några tips på vad jag ska göra med de här grejerna? Eller hur man ska behandla de här burgarna allra bäst? Skriv en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar, så gör det.